Wow. Det här är lite sjukt. Alltså jag vet inte vad det är för fågel som är där uppe, men jag... Den svävar rakt ovanför mig nu. Jag vet inte om det där var kungsörn eller vad det var för fågel, men det kändes bara väldigt häftigt. Här ligger jag och tar några flummiga kort och sen plötsligt ser jag en fågel som svävar rakt ovanför mig här. Länge. Wow, tänk om det var en kungsörn. Shit.